Och apps. Skön! Skön du är! Stå inte vägen nu, Tobi, med. Är det du som inte stå... En buss här, tvek jag inte bara använda. Vad går? Nej. Ta han då! Nej, jag dödade dig! Sköt du mig igen! Du gick ju, du strejpade in i min linje där. Ja, men ni kan inte skjuta varandra. Du vet att om du skjuter mig en gång till, då får du ban. Är det så?